varmt välkommen Johan. Och du kommer ju från en väldigt spännande organisation med ett väldigt spännande namn också. Ja, så kan du säga det på norska? Ja, direktoratet för IKT och förvaltning. Fast det låter ju inte så norskt när du säger så. Nej, det gör inte det. Jag har egentligen exporterat mig själv, så jag är ju svensk då. Jag jobbar för det här direktoratet i Norge. Ja, precis. Och det underlättar ju också, för annars skulle vi behövt ha en liten språklektion, tänker jag. Ja. Det, så är det. Men de säger att jag, i Norge så säger de att jag har fortsatt att prata svenska, men jag har lagt med en sån liten sjungande melodi så. Ah, så trevligt. För jag tänkte, det är ett, för dina bilder är ju på norska här då. Ja, på norska. Ja. Ja, och då finns ju ett ord som jag tänker vi bara ska liksom ändå reda ut här på en gång. Anskaffelse. Ja. Vad tycker du att det betyder? Ja, upphandling är väl då den direkta översättningen till svenska. Och det är ju skönt att veta det, för ett inköp på norska heter... Ja, inköp är inköp. Ja, titta, vad bra. Då vet vi det. Inköp är inköp även på norska, ja. Men däremot är upphandling är... Anskaffelse då. Ja. Är det några andra ord som du känner att vi behöver reda ut så här? Vet du vad? Nu är min presentation på norska då, i och med att jag norska är mitt skrivna arbetsspråk. Då. Så att det kommer nog vara en del begrepp där som också jag kommer kunna använda utåt som jag egentligen inte vet den svenska motsvarigheten till. Men då sitter ju Niklas här. Ja, och vi är ju fler stycken som pratar svenska här. Ja, så då kan vi reda ut det. Ja, men vad bra. Då så. Varsågod, Johan. Tack så mycket. Ja, vi kan väl starta med det här begreppet då, innovationspartnerskap då, som egentligen är ett litet hopplöst begrepp, för att nu börjar det bli ganska trångt om plats för att hitta nya bra ord på företeelser på det här området. Innovationspartnerskap i det här sammanhanget är ju en ny procedur, säger man i Norge då. Ett förfarande heter det i Norge, eller i Sverige. Så. Hur ändrar man slides? Det kan man... För att ta in lite engelska ord också i det här. Men det här är ett nytt förfarande då i det EU, det EU-direktiv som blev lanserat här för ett par år sedan och som blev implementerat i Norge för 1 januari i år. Vi kan ju starta lite grann bara med vad DIFI är då. Det är en myndighet i Norge som jobbar för att effektivisera offentlig sektor. Så vi har tre ben som vi jobbar utav. Det ena är digitaliseringen av offentlig sektor. Vi jobbar mycket för både att hjälpa myndigheter med digitaliseringsprojekt. Vi är också med och gör de här olika gemensamma fälleskomponenter som det heter. Alltså, det vill säga, du ska logga in på en offentlig myndighets hemsida, så är det ofta en säkerhets- och en personregistrering som du går igenom då. Det är exempel på saker som vi gör. Sen så har vi också en del arbete med att träna ledare i staten. Vi jobbar med utvecklingen av hur offentlig sektor styrs. Och vi jobbar med offentlig upphandling då, som är egentligen det benet som jag tillhör då. Och mitt jobb där är att vara då ansvarig för den vägledning som vi har runt innovationsupphandling. Så vi kan ju säga att jag har en absolut motsvarighet till samma jobb som Niklas har då, fast i Norge. Ska vi göra en liten intro till Norge då? Innovation, behöver man det i Norge? Det är ju lite så att den gemensamma tanken man ofta har av Norge från Sveriges sida då, det är ju den här irriterande lillebron i väster som grävde ett hål i marken och så hittade han olja och så blev han stenrik. Och så är det ju alltså. Det är ett rikt land. Och det är en oljeekonomi på gott och på ont. För 2 år sedan så såg vi en ganska kraftig nedgång i oljeprisen. Och det såg vi då en direkt effekt av i hela norska ekonomin. Det är sånt som sprider sig genom alla, väldigt, väldigt många industrier. Och det sprider sig också till de enskilda medborgarna kring osäkerhet kring framtiden då. Så egentligen så är den här beroendet av oljan där ett, som sagt, den har också en liten baksida då.
En annan aspekt med Norge är att räknat per capita så är det, har de världens största offentliga sektor. Så att det är en väldigt stor offentlig sektor. Så det finns ett behov här, och det är också någonting som är egentligen tema nummer ett i den politiska debatten. Det är: hur ska vi kunna omställa både näringslivet, hur ska vi kunna bygga nya näringar, framtidens oljesektorer, och hur ska vi kunna omställa offentlig sektor? Och detta är ju en problematik som ofta, där ofta offentliga upphandlingar har är en möjlig lösning då. För att genom att staten kan gå in då och göra beställningar då, så kan man då både driva förändring i näringslivet och få då en mer effektiv offentlig sektor. Så om vi går in här på innovationsupphandling då, så tänkte jag bara starta, för det här är ju ett tryggt område att jobba med i Norge då, där det egentligen inte är någon sån politisk oenighet om att det här är viktigt då. Och jag tänkte bara starta lite grann med den politiska utgångspunkten här. Ofta när jag talar om vad jag jobbar med, så alltså innovation i offentliga inköp, så blir ju det den normala kommentaren att, men är inte detta en självklarhet alltså? Och det kan man ju tycka då. Men problemet med upphandlingsregelverket, det är ju att det i utgångspunkt var lagat för köp av standardprodukter i en marknad med full konkurrens. Det vill säga att bara gå ut och hämta in en pris och kunna då välja mellan olika produkter. Det här skiljer sig ju väldigt mycket från den typen av upphandlingar som vi jobbar med. Där kanske bara lösningen finns hos en aktör. Och där du då är tvungen att gå upp in i ganska djupa samarbeten då, som då kan utfordra eller utmana de här reglerna kring likabehandling då. Så det är det politiska ingången. Så går vi vidare då, så ser vi den praktiska ingången. Hur ska vi då göra detta? Jo, jag tror det var en norsk politiker som en gång sa det, att glödlampan blev inte utvecklad som en gradvis utveckling av stearinljuset. Och det har han ju helt rätt i. Men det är lite det som är problemet när inköpare ska göra sina inköp. Det vill säga att vi gör en beställning på stearinljus. Vi definierar stearinkvalitet, längden på tråden och så vidare. Och vi utesluter därmed nya lösningar, och vi utesluter nya lösningar egentligen därför att vi inte utgår ifrån behovet. Och det är just det som har varit den utgångspunkten då, när man har satsat på innovationsupphandling i Norge. Så utvecklades redan i 2010 en metod då för att kunna just fokusera på behovet. Och det här är ingen rocket science. Jag kan väl säga att nu har ju många liter vandrat här under broarna, så att nu är detta mer inkorporerat i varje fall DIFIs generella anskaffelses vägledning som vi rekommenderar. Men metoden då, den utgår egentligen från att man ska jobba med behovet, och man ska ta behovet ut i en dialog med marknaden. Det finns många former för dialog med marknaderna. Så det kan vara allt ifrån det att man inviterar till stora dialogkonferenser, presenterar långsiktiga inköpsplaner. Men det kan också vara att man presenterar en enskilt projekt. Det kan också vara det att man innan själva annonseringen av en upphandling då, skickar ut den på höring, som det heter, eller remiss. Då, att man publicerar hela upphandlingsdokumenterna och får inspel då på om man har träffat rätt på till exempel med olika detaljkrav kontra mer öppna krav. En annan fördel med det här med dialog med marknaden då, det är ju just att du får insikt i vad som finns där ute. Alltså om du har ett specifikt behov då, är det så att det är en standardprodukt där ute som med enkla medel kan anpassas? Eller är det så att man måste utveckla någonting helt nytt då? Så just den här insikten då, det är ju egentligen det som lägger igen inriktningen då på den vidare processen och val av procedur och förfarande.
hela modellen den bygger ju egentligen då på att man ska försöka överlåta till leverantörmarknaden att komma upp med lösningarna. Och varför det? Jo, det är ju så att det är ju leverantörssidorna, det är ju de som ofta har löst problem tidigare. Det är de som sitter på expertisen, det är de som ska vägleda mig som offentlig myndighet genom processen så att jag får löst ett specifikt behov. Ofta så är det, och det här är lite en mental omställning, för ofta så tänker man att om jag bara detaljspekar allting så är det i sig riskreducerande. Men i själva verket så innebär ju att det är du som detaljspekat som sitter med risken av att det du har spekat är korrekt. Kan du jobba med öppna specifikationer så är det ju en slags risköverföring här. Och den uppmuntrar vi då. Så mycket av innovationsupphandling handlar ju det här med att kunna se balanserna mellan öppna specifikationer, fokusera på dialog och framförallt också då, kunna tänka kontrakt framöver då. Ofta när man ska köra ett utvecklingsprojekt då, så är det egentligen inte den lösningen som du får i slutändan som du ska upphandla, utan du ska kanske upphandla ett team som ska ta fram en lösning för dig. Och då gäller det i kontrakten då att du har ett handlingsrum att kunna hantera olika ändringar. Jag kan bara kort nämna det här med anskaffelse och innovation. Vi har faktiskt kopierat den svenska metodiken här, eller begreppet här då. För vi har delat upp nu i alltså de situationer då där man ska utveckla någonting på egen hand då, som anskaffelse av innovation. Medan andra kanske är mer då innovationsvänliga anskaffelser. Så när det gäller just anskaffelse och innovation så har regelverket då en liten portfölj eller en liten verktygskasse med olika procedurreformer. Och jag har försökt här att dela in de här procedurreformerna ut efter en skala i en slags produktutvecklingssteg då, som startar från idé till det att man tar i bruk den lösningen ute i en myndighet till att det i slutändan här egentligen då blir en hyllevara. Så ser man då plan- och designkonkurrensen som då heter plan- och designprojekttävling. Så är ju det någonting som man kan vara med och då få ta fram ett koncept då. Men det i sig då innebär ju inte att man är färdig då, utan det måste ju utvecklas vidare. Så exempelvis Bergen skulle ta fram de hade ett problem med de dricksvattentunnlarna och det att kunna tvätta dem på insidan då och göra rent dem. Det är ett väldigt farligt arbete då, så man önskade utveckla en robot för detta. Och då var det egentligen starten, en sån projekttävling, ta fram koncept för olika lösningar. Sen så har man då jobbat vidare med dem i rena forskningsprojekt egentligen. Sen har vi förkommersiella upphandlingar som kanske har mer av i Sverige än i Norge. Vi har ett par. Det innebär ju egentligen att man kör ett utvecklingslöp från koncept, idé till testing då, till att du har ett avslutat utvecklingsprojekt. Sen är problemet då att när du är färdig med det så ska du ska ta det i bruk ut i en verksamhet så är det ju en upphandling som ska göras då. Då ser vi också att processen har stoppat upp. Så därför har vi innovationspartnerskap nu då, som jag ska gå in lite mer i detalj kring då, som egentligen ska kunna ta det då hela vägen. Avslutningsvis också konkurrenspräglad dialog då, som också menar är en väldigt ägnad, väldigt fin procedurform för att just jobba mer med utveckling och testa ut olika lösningar. Nej, inte konkurrenspräglad dialog. Ja, vi har ett program i Norge som heter Nationalt program för leverantörutveckling, som är ett program som hjälper offentliga myndigheter med att operativt genomföra innovationsupphandlingar. Så de har kört över 200 piloter av olika dignitet, olika sektorer. De finns på innovativaanskaffelser.no, så kan man gå in där och se egentligen på samtliga, läsa om samtliga piloter och du får rubb och stubb av upphandlingsunderlag och så vidare. Ska vi gå vidare då till innovationspartnerskap då, som ju är då en nytt förfarande.
Och det som är nyheten här, det är ju som jag nämnde då, att man kan kombinera utveckling och köp i en och samma kontrakt. Och det har inte varit möjligt tidigare. Och det har varit ett stort problem. Det har varit ett problem framför allt för Innovation Norge, det vill säga motsvarigheten till Vinnova, som alltså går in och finansierar utveckling. Och så kör utvecklingsprojekten och allt är frid och fröjd. Men sen när det är avslutat då, det ska liksom tas i bruk ut i hos den upphandlande myndigheten eller kommersialiseras, så har det visat sig att processerna stoppar upp. Och stoppar upp då på grund av att det ska genomföras en upphandling. Så detta är någonting som det här förfarandet då ska lösa. Och då har då Innovation Norge verkligen tagit fasta på då. Så man har faktiskt riktat om stora delar av sina finansieringsordningar för just att finansiera olika innovationspartnerskapslöp då. Haft utlysningar runt det. Så nu har vi fyra innovationspartnerskap då som ska sättas igång här under starten på nästa år då. I tillägg då till ett case med Stavanger då, som jag ska gå in på lite senare i presentationen. Jag kan bara kort säga det också, det här med att kombinera utveckling och köp i en och samma kontrakt, det är ju en fantastisk möjlighet då. Men jag tror också man måste vara ganska ödmjuk inför detta då, för att det är en väldigt krävande process. Det att rigga en kontrakt i andra änden från starten gör att man måste hålla tungan rätt i mun då. Men på andra sidan så finns det en väldigt stor uppsida också då. Det är uppsida för offentliga, att man får faktiskt ta det man har utvecklat ut i praktisk användning. Och det är en uppsida för leverantörsidan också då, i och med att de får kommersialisera på det som har blivit utvecklat. Jag tänkte starta här för att beskriva den här processen bara på ett överordnat nivå. Och sen så går vi in lite grann kring hur vi har riggat detta i Stavanger då. Och på ett överordnat nivå då så är det så att Innovation Norge och DIFI, vi har tagit fram en liten modell då för att genomföra den här typen av löp. Och det har vi gjort också för när det gäller de utlysningar som Innovation Norge har kring och där ett par myndigheter då har fått finansiering då, så är det i den här processen då som vi önskar att de ska genomföra projekterna. Det som är lite ut ett upphandlingsutgångspunkt, lite tricky här då, det är att här startar vi med att välja förfarande. Man kör detta egentligen som en upphandling som skolboken, så skulle man egentligen efter marknadsdialogen då bestämma sig för förfarande då. Men det är i vart fall så som det här är riggat då. Som ni ser här så startar ju modellen här med en behovsvärdering då. Och det är egentligen då en förutsättning för att kunna ta det här förfarandet i bruk. Att det är en reell innovation i botten. Och det innebär egentligen att man måste gå ut i en dialog med marknaden för att kunna dokumentera på förhand vad som finns där ute och att det är faktiskt ett utvecklingsbehov. Det här att jobba med behovet, det är ju någonting som man måste göra metodiskt. I Danmark så implementeras faktiskt regelverket ett halvår tidigare än i Norge. Så där är man nu igång med två innovationspartnerskap. Så det är egentligen de här två i Danmark plus det här i Stavanger-caset då, som är de tre enda som jag känner till i Europa som är igång i vart fall. Och det första caset i Danmark, det var kring äldreomsorg då, för där såg man att det var väldigt många fall i hemmen som resulterade i då att folk blev inlagda på sjukhus. Och sen så såg man också när man började forska lite mer i det att de här fallen de beror i väldigt stor grad på dehydrering, alltså det vill säga att äldre personer inte dricker tillräckligt. Så att caset i Danmark då, det handlar om att ta fram då olika lösningar då på att få för att ge äldre människor då påfyll av vätska. Det är ganska intressant just det här med hur man jobbar metodiskt med behovet och på vilket nivå man lägger sig. För hade man bara caset varit att man ska reducera fall i hemmen, så kanske inte lösningen då hade
hade, så är det så, kanske så som någon var inne på tidigare då, att man hade jobbat mer med ett symptom då än själva orsaken till det då. Ja, ska vi då se på själva processen här. Jag tänkte hoppa över den konkurrensdelen, så tar vi den på slutet då. Så hoppar vi rätt till det med utvecklingsförloppet där. Så vet ni vad det är man önskar att få till i ett, man riggar ett innovationspartnerskap. Och det man önskar att få till det är detta då. Det är en slags utvecklingsförlopp då, som är indelat i olika faser. Och där man sätter delmål eller resultatmål eller kvalitetsmål efter varje fas då. Så när man då kör ett projekt genom detta, så är då tanken att det ska evalueras i övergången mellan varje fas då. Och där i slutet då, om man kommer helt i mål där, så finns det då en möjlighet då att köpa det som är utvecklat. Det kan antingen vara utformat som en köpsoption, men det kan ju också vara en köpsförpliktelse. Till exempel ett IT-projekt, så man kanske tar i bruk olika system löpande, så är det kanske mer naturligt att det är en förpliktelse i botten då, att faktiskt ta i bruk det som utvecklas. Det finns ju också en möjlighet då att avsluta innovationspartnerskapet i övergången mellan varje fas där. Men det är viktigt att detta är då reglerat i kontrakten. Så ett möjligt löp då skulle kunna se ut som så här då, att du har tre stycken innovationspartnerskap som sätts igång. Och där två av dem då avslutas i övergångarna. Det första är mellan fas 2 och fas 3, det andra mellan fas 3 och fas 4. Och där man då kommer bara i mål med det ena då. Då är det alltså möjligt då att kunna köpa det som blir utvecklat då. En liten diskussion som vi har haft i Norge, framförallt kring i Stavanger-caset då, det är ju det här med vad är, om man nu ska köra en upphandling då, ingå fler innovationspartnerskap, ska det då vara konkurrerande utvecklingslöp eller ska det vara komplementerande utvecklingslöp? Bägge situationer är möjliga då. Men min rekommendation, det är nog att man bör kanske i så större grad sätta igång komplementerande innovationspartnerskap då. Dels på grund av kostnad, dels också på grund av att det finns andra upphandlingsformer som konkurrenspräglad dialog då, som då är bättre ägnade då för att köra konkurrerande utvecklingslöp. Ja, det här är Stavanger. Och det är de då som har varit ganska framåt och då satt igång då Norges första innovationspartnerskap. Det är ingen slump att det är Stavanger. Det är ju det som är oljestaden nummer ett i Norge. Och det är de som har drabbats verkligen av den här nedgången i oljeekonomin då, med stor arbetslöshet, med sjunkande bostadspriser. Där har du en ett kraftigt behov av att utveckla ett mer differentierat näringsliv. Det som är starten på det här projektet är egentligen att hela kommunledningen då, med ordföranden i kommunen då, som gick ut och tog lead på att det här är någonting som Stavanger ska testa ut. Och just det här att ha den här ledarförankringen då, den är ju helt avgörande. Det sätter vi nästan som en premiss då för att gå in i den här typen av löp då. Därför att ledarförankringen, den binder ju upp resurser i kommunen. Och den är väldigt viktig just för att få hela den här tryggheten runt själva projektet då. Så när det gäller de finansieringsordningar som Innovation Norge har, så är ju det här med ledarförankring då, det är en förutsättning egentligen för att kunna få finansiering. Stavanger då, de pekade ganska tidigt på att det de önskar utveckla innovationspartnerskap på, det var inom hälso- och omsorgssektorn. Och varför det? Jo, det är så att det är en, precis som de flesta städer, en växande
äldre befolkning och det är färre skattebetalare som får, som ska finansiera detta. Så för att förklara hela den här växten bland äldre befolkningen då, så är egentligen så är det så att Stavanger måste egentligen bygga ett nytt sjukhem varje år då för fram under de kommande 15 åren. Det är inte hållbart, det här måste tänkas nytt. Så det vi gjorde här nu då, det var att sätta oss ner med alltså workshops. Vi hade fyra workshops. Det var två workshops först med internt i kommunen, med anställda, med politiker, med fackföreningar, närstående och inte minst användarna själva, alltså de äldre. Just för att kunna finna olika problemställningar då som skulle kunna vara ägnade för det här projektet. Och det som man landade på till slut då, det var den här problemställningen då, att man skulle försöka utveckla lösningar som ökar aktiviseringen för äldre människor på korttidsuppehåll då. Korttidsuppehåll, det är alltså, om du tänker dig att man åkte in på ett sjukhus för att få en operation, det kan vara att ha brutit benet. Så är du efter operationen så kanske inte så frisk, alltså du kan vara hemma. Utan då finns det de här sjukhemmen då, som är en slags mellanstation. Och problemet med de här sjukhemmen är att de är väldigt, väldigt passiviserande. Jag har faktiskt en svärmor som har varit inne i ett sånt uppehåll under någon månad. Och det som slog mig var att det enda de gör där är ju egentligen äta och sova. De äter liksom hela tiden. Så just att få igång olika lösningar som kan öka aktivisering då, det är ett behov för. Och det är det då som är utgångspunkten då för själva det här innovationspartnerskapet. Jag kan väl säga då, inom de här fyra väggarna, att jag hade egentligen önskat att problemställningen i det här innovationspartnerskapet var ännu mer precis. För att i ett sånt sjukhem då, där har du många typer av sjukdomsbilder. Alltså du har allt från de som har brutit benet, som egentligen är ganska friska personer, till dementa personer. Så det är väldigt många olika typer av behov inom ramen för den här problemställningen då. Men här har man liksom valt en väldigt bred tillnämning till det. Jag tror liksom att om man ska köra innovationspartnerskap så är det väldigt viktigt att man är precis på behovet, för att det är hela tiden behovsbeskrivelsen som är utgångspunkt för innovationspartnerskapet. Hur lång tid har jag kvar? Är det 5 minuter? Bra. Okej, då ska vi nog komma i mål med det här, tror jag. Ska vi då se hur vi har praktiskt riggat detta? För då har vi gett en liten beskrivelse kring hur detta ser ut från lagstiftans sida. Vi hade, när vi skulle rigga den här kontrakten, så var vi ute på Stavanger hela tiden och sa att ni måste hela tiden lägga så mycket av genomföringsansvaret på leverantörerna. Och man såg här lite grann, kanske lite för mycket på de här förkommersiella anskaffelsesprocesserna, och också så som man hade gjort i Danmark, där det är väldigt sådana, det vi kallar för vattenfallstillnärmning då. I vattenfallstillnärmning så startar du kanske med ett koncept, så får du godkänning på det, sen går du vidare till en prototyp, så får du en godkänning på det, och sen så går du till en testing. Och så i testningen så märker du att det är massa grejer som du måste, som gör att du måste ändra på konceptet. Och det gör att du kan hamna i lite jobbiga diskussioner då, om du har en uppdragsgivare då, som har godkänt konceptet i utgångspunkt. Så här hela tiden så önskar vi i den här kontrakten som vi tog fram då, att öppna upp det här så mycket som möjligt. Så vi i DIFE nu har hjälpt Stavanger med en kontrakt som nu då blev lanserad som också en standardkontrakt. Det ligger på vår hemsida. Det vi har gjort då, det är att den här fasindelningen då, så har vi en fas i en då, har vi lagt något som kallas för utveckling i form av delleveranser. Och det är egentligen här som det absolut mesta av utvecklingen föregår då. Jag ska komma tillbaka till det då. Sen har vi fas 2 som är en utveckling av ändlig prototyper. Och sen en acceptansetest i fas 3. Och sen är själva anskaffelsen i fas 4. Vi hoppar då till fas 1 då. För det är ju här jävla, det mesta av projektet genomförs då. Vi
Vi kom fram till det att vi önskar alltså att efter det att själva kontrakten är signerat så önskar vi att då ska leverantören och uppdragsgivaren sätta sig ner tillsammans och rigga upp projektet. Och då ska man då bryta ner projektet till olika delkomponenter. Och vi tar ett väldigt enkelt exempel då med en... Ja, det heter tutekopp på norska som är en slags alltså det är så här drickmugg. Ja. Drickmugg. Om vi tänker på drickmuggsexemplet där då. Då kan egentligen den säga att det var kallad designen av drickmuggen. Det kan vara en sån delprocess. Själva sugröret kan vara en delprocess. Om du har en hållare handtag. Ja. Så det kan ju vara en delprocess då. Så det är tanken då att man riggar upp projektet och sätter delmål för alla de här olika underprocesserna. Och så kör man det, det kallar det för iterationer, lite grann tillbaks till föredragshållare tidigare idag, när man hela tiden testar och justerar. Så tanken är då när man är i mål med alla delprocesserna då, ja då är vi i mål med fas 1 då. Då ges då accepten för att utveckla en slutgiltig prototyp på detta. Och när den slutgiltiga prototypen är utvecklad så är det då en acceptanstest då som uppdragsgivaren gör. Och när den är avslutad, ja då är vi färdiga med utvecklingen och det är då själva den här köpsoptionen eller köpsförpliktelsen träder i kraft. Det var detta om utvecklingen då. Jag ska ta lite kort om själva konkurrensgenomföringen, det vill säga hur man genomför själva upphandlingen då. Det är ju ingåelsen av det här innovationspartnerskapet. Det liknar väldigt mycket på konkurrensen med förhandlingar, förhandlat förfarande. Och det innebär ju egentligen att man kör enligt den här processen som vi gjort här i Stavanger då. Att det är en annonsering som sker först. Sen efter det då det är en prekvalificering då. Och det är också ett krav i regelverket här då att man ska prekvalificera leverantörer som har kompetens på att köra FoU-projekt. Här har vi varit väldigt på departementet och i Norge just för att sänka den här barriären. Och det här har ju egentligen bara departementet också i sin vägledning då försökt att få den så liten nivå som möjligt då för just den här FoU-kravet där då. För det är inte bara alltså, kompetens på att hålla på med forskning då, utan det här är även alltså, om du kör ett IT-utvecklingssystem så säger det också egentligen en utveckling som ska kunna falla inom detta. Sen har vi då levereringen av själva tillbudet då, det vill säga då när leverantörerna då kommer med sina lösningsförslag då på olika projekt. Och utifrån detta då så då förhandlar man då. Och då är det egentligen det tillbudet och det behovsbeskrivelsen och själva kontrakten på förhand då som är utgångspunkt i de här förhandlingarna. Sen så sker en leverans av sista ändliga tillbudet som då evalueras och det ingås en kontrakt. Som jag nämnde då så har ju vi i DIFR tagit fram en standardkontrakt då för innovationspartnerskap nu då. Och den är byggd lite grann som en sån standardtext då. Men sen så är själva projektet som sådant är alltså reglerat i bilagor. Sen bilag 1 då är själva behovsbeskrivelsen. Så har du en bilag 2 då som är tillbudet eller offerten som leverantören kommer med. Och sen så har du ett par andra bilagor också. Då är detta egentligen det som reglerar projektet då. Tilldelningskriterier i det här projektet. Där har vi satt på innovationsidén som sådant på 70% och själva genomföringen av utvecklingsprocessen för 20% och pris för 10%. Då. Så och det är ungefär samma fördelning de har i Danmark då. Det finns, ja, det var egentligen det jag tänkte för att komma i mål här. Det finns
möjligheten att följa med på anskaffelse.no, så kan man följa hela den processen, och då lägger vi ut rubbustubb av alla dokumenter som finns i det här projektet. Och om ni inte finner svar där, så är ni hjärtligt välkomna att kontakta mig på både mail och telefon. Fast då får ni sätta då +47 innan telefonnumret där, så kommer ni fram. Yes. Tack så mycket!